all on fire, Mike. Tjena, välkommen till Fire Mike Testa. Idag tänkte jag försöka med på en sån drönare som jag skaffat. Och jag vet inte, jag har inte testat den innan, så att så ser den ut. Och vi kan se om vi kan få igång den. Så häng med. Så då ska vi se om du backar lite, Dennis, kan få den där. Ska vi se om du kan få både mig och den. Får vi se om vi lyckas få upp den här jäkten överhuvudtaget. Men vi får den till att låta något. So far so good. Du är nog lite närmare, Dennis. Så backa lite grann. För den fick rätt ut en dröst snabbt, så vi nog aldrig följa med den. Ska vi se. Se om det här fungerar. Fett, det fungerar inte alls. Den här då. Vi ska få hit han. Den här är ju fritt med han. Vi ska se om jag grejer med. Vi ska se vad det är för något. Det kan ju sälja sig. Vi ska se om man kan öka han. Upp man på den. Kolla. Oj, ut med dig. Jag har mer för grejer på han. Jag spelar in här. Okej. Kamera. Det var en bild. Ska jag få upp han lite grann och se. What? Här är ju. Vi tar hit han. Vad hände? Har jag flippat det? Vad är det? Har du flickat på någon sån här? Jag snurrade runt då. Han prickar. Hopp. Så går hit han. Han får inte jobba bort till träden. Jag vet inte. Ska vi kanske se oss? Oj! Ska vi kanske hitta oss? Nej, jag ska leta upp oss på den. Ja, där. Fick vi oss. Vad gör han?
Vilken tur du. Det är ju nere med. Ja. Det kan ju leta igen då. Men så dödade du den. Nu fungerar den inte på grund av att du, det var för högt och du dör. Det var inte så jag tänkte. Jag skulle sitta och få landa. Landa? Ja. Du snarare dör. Släpp upp han igen. Ska vi se. Kommer jag få igång den. Jag vill sticka bort dig igen. Vad du har här tänker jag. Så stannar jag. Och jag tar ner han sakta, ska jag se nu här. Hej, sakta igen. Nu är det så här då. Vem är han då? Hej du. Han ska kunna landa och köra runt själv. Det är det som är. Så. Ja, som ni ser så fungerar det trots allt efter många om och men. Så kan vi leka vidare och se om vi kan ta livet av den här. Men, se så. Men ni får ha det gott så länge. Ha det bra. Tjingeling!